Ja, vad gör en till med vad ska logga till en landning till? Nej, så. Det gjorde vi på den som vi hade den träning. Jag tycker det gjorde du sån konstant så spratt som en sån här kangaroo borta va. Ja. Det var på jag upplevde som håller den rätt var backen och satte ner det alltså. Jag fick ju gjort 17 landningar och löft av en timme alltså. Ja, gå för sig. Du kan ju helst inte göra en till här, det är inte så mycket bölgar. Annars ska du in igen, då är det kanske lika grejt att fly runt, runt näsen då istället för att klassa av. Inte i kontrollzon, det går inte den gränsen bort det här. Det är bra, men tror du att gå. Jag kan ta hand fram bakåt där på massvägen så kan vi se hur den vi lägger igång. Jag tror han går så långt så till, jag tror han går in på land här, känner du? Jag tror han går akkurat i gränsen. Men Det är några 10 grader till Drammen, det är
Backstrand, är du säker på den där frekvensen du ska lägga på? Ja, är det inte det? Ja, 2-3 va? Ja, 2 då. Jag får här bruka den när den vinner och kommer nog få askarej va, men ja. Och hvis det flyr for eksempel herfra og så bare rett i retning ja. Utvann, så bruker jeg, så er ikke jeg innom Oslo i det hele tatt. Men det er jo greit med en sånn flyr som så du skal være på lytte på, for det er noen som bare bruker 122, noen som bare bruker 123,5, og det er jo alt mulig forskjellig sånn. Her ute er det de to frekvensene. Ja, så er noen som bruker 102, sånn 123 når du skal fly mellom og ut, utenfor Bjørkelangen og langt ute. Ja, men vet du hva? Da har jeg en jævlig god idé. Vet du hva vi gjør da? Egentlig så burde hele området vært kontrollert luften. Det var jo det de ville. Eller korona måtte brøken ha x antall flygeledere ekstra, for det var så mye jobb med det, liksom. Det har ikke vært noen problem, for det var jo kontrollert luften her i gamle dager, altså. Ja, vi ser. Fordi, helvete, jeg må laste helt på nytt, da. Jeg kommer til å kjøre noe tomt til den også. Ja, ja, men det skjønner du. Flight information. Så vet du om det er noen som kommer mot deg, eller ikke? Men, ja. Eller skal jeg ta den tilbake til, Nei, jeg bruker aldri sjekken på, jeg bare skal lyse rundt her. Ja, men altså, da får du jo den informasjonen du skal nå.
väldigt ofta det så vind ställer på sjön så. Nej, det är inte det. Han sa pivel, så pratar de mellan 80-100 liter.
Vad sa du? Han sa den Beaveren, men jag sa att han brukte mellan 80 till 100 liter i timmen. Så pass. Men det är grundfly då. 150 hästar stjärnmotor så. Kanske vad du sa, 950? Nej, 450 hästar. 400, ja okej, okay, ja. Ja, det är det. Det är ju, ja. Där kan du laste 5-6 personer och fulla tankar och... Ja, men herregud, det är ju... Han stod med flynet och hade rest med familjen runt hela Europa, så. Ja. Nej, men det var ju en... Det var ju en 8, inte en Viva, men en 8 som var rätt i Alaska då. Till personer som omkom. Men i Alaska så kraschade ett flyg var 12 dag i slut, så. Ja, där har du det. Vet du vad kapningen är som ligger på pinnen? Ja, det är sån där rehabiliteringsklinik eller något. Det kan inte helt fel. För narkoman liksom? Nej, jag tror det är sån där trafikskade eller någon sån typ av sundårsliggande grejer. Jag tror det, inte helt säkert. Ja, det är ju faktiskt en helipad där, så det är inte möjligt att det är någon medicin. Och så tar fixa upp en limal för Mike när jag sa att man tar smittädningen bort för Lisa Kajin. Jag kan inte ha näsan lite lavare när jag har 1000. Vad siktar jag bort där alltså? Ja, till Nordstadion liksom alla. Nej, om det inte är bort sådana så ska vi göra en sån släck en sån så. Så ja. Räcker laddaren 1000 fot så de drar ner till den så. Jag gör det. Mixture full alla. Ja. Ja, nu har vi bitlet vind från vänster sidan. Bara ser på måttan dra på, så det är ju mitt i blinken.
kör han det. Men han andra dyn, han kom ju in bara och landet i fjorden. Ja, han kom lite sån. Ja, ja. En inregning. Tack för de med flaps eller? Nej, kan jag fixa. Jag fixar dig. Men du tar ju ja, inte med 20 grader flaps då. Det är inte sådana 10 graders projekt så. Varför det här sagt? Nej, för du ska ha mest möjlig. Alltså, ja, så att du får något i plan så blir som ha mest möjlig motstånd den vägen och så. Liksom bara tippa den över så. Du lander aldrig med mer än 20 grader heller, så kanske du kan lande med 30, men hvis du lander med fullt så är det om den bråst också. Ja, det är negativt när folk. Ja, det är brukt som bara brukar 20. Du kan väl lande med 30, men helst inte 40 på den här, så. 40, ja. Det går inte 40? Ja, det går inte 40. Samma till de gamla 150, 1650 gick inte 40 också. Men det är hon, gick inte 40? Det är sånt 16 fenomen, så. Ja, det var jävligt gej och hur ska du när vi var på när vi var på vad var det hett? När vi var om man på Voxen? Voxen var det för att tänka på. Har du varit där rätta på igen eller? Ja, mig och Leg var där en gång efterpå. Eller vi har ju varit där två gånger. Ja, var jag med det, var med det år vi var då? Ja, då fant du bara platsen och så kilte du han över och smäckte 40 grader plats och så tog du han hela vägen in liksom. Men det är väl sådant att hvis du landar med vannror ner så tippar han rätt och sjöflyner runt med en gång. Med en märklig grund så. Sett sånne greier på nettet, med hjul en gang, en som landet med amfibiefloats. Altså med en gang han tok vannet, så var det rett rundt med en gang og så. Ja, jeg tror jeg satt den. Hvis jeg prøver å tekste sånn at vi går i land, der så vi slapper den, og så bare drar vi den tilbake, så. Ja, men det funker for min del. Men å stå alene her når det blåser, Arlandsvind og du skal... Det er jo ikke bare. Nei, jeg ser den. Og så stopper du motoren og så får du starte den igjen og så. Det er helt sånn tomannsprosjekt så. Så på land, da står du i hvert fall rolig når du har stoppet så. Ja, ikke sant. Det er jo nesten så du bare kan gå ut og begynne å paddle den med en gang. Den här är fin, det är 206 med turbo är det väl så. Lägger här bort och så. Stoppas. Ja, det är inte... Det är nice. Jag har knäckat dörren här.